Smiley Flickur. Ja, fint, jättefint. Ja, så, titta, hitta Luva. Fint, jättefint. Mamma, har du slutat på att ta om det där? Jag blundar väl lite dumt på mitt idkalas. Så, så. Eller? Nej, grabbar. Ja, nu är klockan precis 3, så vi kan inte vänta på Ebba. Så, ska du inte be dina vänner komma till bords nu, Katarina lilla? Att det är du som är Ebba. Ja. Vilken söt klänning du har. Nu föreslår jag att vi går in och sätter oss. Träffas förut? Nej. Ja, då ska man ta i hand och presentera sig. Goda. Och niga. Det blir så mycket trevligare då. Jag heter Ebba och tillhör dig. Och vad heter du? Ja, just det. Då ska jag ta hand om blommorna. Då sätter jag dig. Mm, ja. Men var är blommorna? Vad jag har nu. Var nu en riktigt duktig värdinna, Katarina lilla. Tata saft också. Varsågod. Tack. Varsågod. Vad glor ni på? Ni ska prata med varandra. Jag ska prata ensam med Ebba. Där är Micke då. Hur är det med Mårten? Bra. Ja. Jättebra. Hur ofta träffas ni? Ofta. Har jag fått fler presenter? Ja. En sån kille ska jag också ha som ger mig presenter. Men sluta du prata med Ebba, jag får inte tjuvlyssna. Träffar honom? Men tyst då, det är mitt kallat och det är jag som bestämmer! På dans? På dans? Jag vill inte att jag skulle tala om när vi träffades. Det skulle vara vår hemlighet. Jaha. Vad brukar ni göra det och Mårten då? Jag är hemma hos honom. Han har ett jättestort hus. Villa lyx. Jättelyxigt va? De har en massa fina saker som man inte får röra för de är så dyra. Nej. Jo. Men vi är mest i hans leksal. Lekrum heter det. Han ser stort som jag sa. Han har massor med dyra leksaker i det. Vadå för något? Det gamla vanliga krafset. Så har han en datamaskin som kan prata. Den brukar vi spela på. Bara han och du. Ja. Vad har han mer då? 3 bilar. De behöver inte fler. Så har de 2 båtar. Den ena ligger i Medelhavet. Varför bra? Praktiskt. Det fattar du väl? Var ligger den andra? Den ligger i handen, det vet jag. Jag med. Jag vet hela tiden. Jag vet med. Som om inte jag visste det då. Jag med. Jag visste det då. Är
i divvagnarna. Precis. Vi ska åka ut med ifallarna, mamma. Åh, ska ni? Till en ö som heter Längtan ska vi. Åh, underbart är det. Åh, gud vad mysigt! Gud vad du, Lily. Vilken dröm! Lilla, lilla dig! Ta min tårta. Kan inte vi vara någon dag, Ebba? Ebba, om 2 veckor, nu ska jag ha kalas. Då kan du komma. Jag ska också ha kalas! Jag med! Ebba! Klockan 3 på lördag ska jag ha kalas. Mitt kalas, Ebba! Ebba var faktiskt min kompis långt innan ni kände henne. Eller hur, Ebba? Men tyst! Det är mitt kalas och det är jag som bestämmer! Ni ska prata med varandra. Jag ska prata ensam med Ebba. Ebba, vill du ha lite mer tårta? Jag ska säga något viktigt till dig. Ebba, lyssnar du? Ja. Inte för att man vill tala illa om sina vänner, men de andra är falska. De försöker bara ställa in sig hos dig för att få träffa Mårten. Du fattar va? Men Ebba, sån är inte jag. Jag har alltid försökt bli vän med dig. Men du har alltid varit upptagen av den där Filip. Vet du vad? Jag ska ha maskerad snart. Då kan du komma. Om jag bjuder dig, tar du med dig Mårten då? Du vet, det är bara vissa speciella som får komma. Säkert.